Som ni förstår så står jag vid den viktigaste maskinen på firman. Expressomaskinen. För det är där allt börjar. Och det är jättebra nu när man jobbar sena kvällar och det. Att man har någonting gott att dricka. Det är väldigt viktigt. Vi ska väl säga, och som ni ser, vi är ganska nyttiga här på jobbet. Ja, vi stoppar den där. Ska vi smaka lite grann. Helt underbart. Jag tänkte visa er lite runt här hur vi jobbar här. Det här är vårt fikarum som ni ser här. Det är ganska bra ut. Häng med här så kommer vi in här. Det här är affären. Så. Och så går vi in i studion här. Det här är studion som vi har. Där vi tar lite porträtt. Lite blandat. Men vi fortsätter. Häng på. Det här var då affären som vi har. Men vi går upp här. Kolla hur de andra sitter. Vi ser här vad vi kan hitta på här. Här sitter då bokförings... Och lite korrektur och lite sånt där har vi här. Ja, här sitter Lennart. Han är ju inte här på kvällen nu. Det är inte så många av dem som jobbar här på kvällen. Det är väl bara jag som är och gör mina YouTube-filmer. Lite CD-arkiv här går vi igenom här. Sen kommer det till det bästa, va? Mitt rum. Vi går in i mitt rum, får ni se hur jag har det. Jag har ju ett visst problem, jag är ju faktiskt har hårddiskmani. Jag har väldigt mycket hårddiskar. Ja, för jag vill ha backupper på backupper på backupper. Tänk vad enkelt det var förr när man tog lilla luppen och sen tog man nya bilden och tittade. Det var drömmen, nu är det en massa kablar och skärmar och strålning och allt vad det är nu. Så här ser mitt rum ut och det är väl ganska trevligt. Just nu är det väldigt ostädigt för att vi är ju mitt under våran högsäsong i elproduktion. Här sitter en grafiker som har fått komma in i mitt rum här så att vi kan jobba lite närmare och diskutera idéer hela tiden. Han jobbar med två skärmar, han är lite konstig av sig. Och här jobbar jag då. Och ja, man måste ju ha, jag har min blivande fru med på bild. Det är ju viktigt så man har, får man lite inspiration. Ja, vad ska vi säga? Jag har väl, när det gäller prylar och hårddiskar och det, jag har lite för mycket hårddiskar känner jag. Men det är väl sånt som händer. Faktiskt så har jag skaffat mig en PC också som jag bara kör Nikons programvaror, typ Nikon Transfer, Nikon UNX och Nikon NX2 på en sån här liten netbook. Så den har jag med mig, den har jag i bilen, jag har 12 volts laddare till den så jag laddar direkt från bilen eller i skotern eller vad jag vill göra så att säga. Jag har den egentligen bara för att överföra bilder från kamerakorten till en extern hårddisk som jag sen då tankar ur när jag kommer på jobbet och lägger över på de stora hårddiskarna med. Men just nu ligger jag väl lite efter det här med att hålla reda på alla bilder för att jag har tagit vansinnigt mycket bilder i sommar. Och det blir det så fort man har lite nya kameror så får man mycket inspiration. Som jag säger, jag har outpackat allt. Det är som, man hinner inte med allt. Här har vi nostalgihyllan. Det är väl lite klassiker. En Hasselbladare som är ganska hårt sliten. Packad Bolex video. Nu kör vi allt med en liten kamera här. Rollicorden, det är en klassiker. Mycket klassiker. En till Super Wide, en Super MX, Super VCM står det visst på den här. Första digitalkameran vi körde med.
Det kan ju vara intressant att se. Den här. Den var ganska stor, va? Ja, den här började jag min karriär 96 tror jag. 97 köpte den kanske. Och minneskorten kostade 140 meg, kostade 9000 tror jag ungefär för 140 meg. Och då vet ni hur mycket ni får för det, de pengarna idag. Så det är en ruggutveckling som det har blivit på det området när det gäller de digitala kamerorna och sådana saker. Men vi stänger butiken här då, som ni ser. Julklapparna är redan inköpta en del. Sen får man julklappa hela tiden tycker jag. Men jag får väl önska er alla en riktigt trevlig kväll. Och vi kommer säkert att synas. Jag ska på fotomässan i Stockholm, så ni kanske ser mig där. Eller på dansbandskampen i Strängnäs. Där ska jag dansa den 15 november. Kommer jag dansa där. Och ni har sett mig på YouTube att jag kan ju dansa, men inte så bra kanske. Så att det är bara att se om ni ser någon som utmärker sig väldigt mycket i TV. Då vet ni direkt vem det är. Men som sagt var, vi får höras och lycka till. Ha en bra dag.